Ja, det var dags igen för Friday Live från Hulte Bollaby Golf Club och vi börjar här nere på driving rangen. This is a bucket, this is a pro och numera nere på Hultes driving range då är det en bucket pros driving range. Vad innebär detta? Jo, det innebär alltså först och främst 9 mattor som ni kan slå ifrån, 9 bollar som ni kan slå med och 9 hinkar. Och ett helt nytt betalsystem. Så häng med nu. Nu ska vi se hur ni får ut bollar från bollautomaten. Ja, först och främst för att kunna få ut bollar från bollautomaten. Då är det alltså att införskaffa ett nytt driving range kort. Nu på lördag den 4 februari kommer jag finnas alltså i golfshoppen mellan 9 till 13. Då kan du komma upp och då kan vi tanka över det saldot du har kvar från det gamla kortet över till alltså det nya kortet. Eller börja från scratch om du inte haft ett driving range kort tidigare. Sen går det till så här. Du har ditt kort laddat och färdigt. Du kommer in. Så har du en touchscreen här. Trycker på den. Och sen helt enkelt så blippar du ditt kort. Du får storlek på hinkar. Liten, mellan eller stor. Och så väljer du efter vad du ska ha. Tar vi en sån. Och så får du ut alltså dina bollar därefter. Så barnsligt enkelt. Och om du vill komma ner och du inte har ett driving range kort så är det Swish du använder. Du väljer storleken på hinken och betalar med Swish. Så hur enkelt som helst. Så välkommen till den nya driving range på Hulta, Bucket Pros Range. Det är en sån vacker dag idag så jag tänkte vi ta en liten titt ut på banan vad som händer. Uppe här i trädet här så ser ni den här starholka som har blivit uppsatt av 2 medlemmar, Ingemar Karlsson och Thomas Lindhardt. Supertack till ni grabbar. Vi har satt upp alltså flera stycken ute på banan här och det är helt enkelt så att starar kommer alltså bo här och det leder till så småningom att kajerna har mindre larv att få tag i under höstkanten när de river sönder fairways. Så det är en viktig del faktiskt att ha ute på golfbanan. Häng med, ska visa en sak till. Jag är ute på banan just nu. Det är ganska roligt att komma ut och titta och se lite grann hur allting ser ut. Och som ni säkert kan se bakom mig och den lilla snutsen ni såg innan där. Allting ser faktiskt riktigt grönt och fint ut. Dock lite hårt och lite kallt idag så det blir nog inte mycket till backspin idag. Men ni ser bara en studs upp på grinarna. Så banan ser faktiskt helt okej ut. Om vi jämför med förra året på den här årstiden. Då fanns det knappt ett grästråd här på 18-års green. Nu är det grönt och fint med gräs överallt alltså. Väldigt bra förutsättning inför början för säsongen. Vi har såklart lite snömögel på vissa greener, 1, 2, 3, 4 till exempel. Men många till greenerna ser faktiskt riktigt bra ut. Jag känner mig verkligen stark förhoppning för det här ska bli ett riktigt bra start. Och förhoppningsvis en tidig start till denna säsongen. Ja, de enda gäster vi inte vill ha in på vår banan här på Hulte, det är vildsvinen. Och här har vår frivilliga gubbe gjort ett jätteinsats. Jag står här borta vid, som ni säkert ser bakom mig, hål nummer 13. Och runt alltså 13, 14 och 15, då har vi förstärkt alltså det här att vi ska stoppa grisen att komma in och sätta upp en tredje tråd här. Runt alltså 13, 14, 15. Vi har gått runt hela staketet på hela banan, kollar också strömförsörjning alltså så den är på rätt sätt. Och allt görs, detta görs av vår frivilliga insats här på klubben. Och de är cirka 13-14 gubbar som träffas varje torsdag. De har sitt åtgärdslista som de går igenom och det är en fantastisk insats. Så jag vill återigen tacka de här gubbar för det ni gör. Och nu har vi förstärkt alltså vår vildsvinstaket här, det känns jättebra. Och för mig som klubbchef, Ulf som vd och från styrelsen, då tackar vi verkligen för den insats som ni gör här på klubben. Det är så värdefullt. Ja, då har ni sett lite grann vad som händer ute på banan just nu. Ja, på driving rangen igen och då är det dags alltså för en Friday fix. Och
Vi vet när vi spelar golf att vi alla letar efter en grym bra impact-position. Och min fråga till er den här veckan är, do you know where your hands are? Vi står ofta och slår tusentals bollar och jobbar efter den här berömda, kan vi säga, impact-position att komma alltså rätt in till bollen. Här är en grym enkel tips att tänka på att träna på detta. Och vet ni vad? Ni behöver inga klubbor och inga bollar. Varje gång du går fram och tar någon i handen, tänk på golf, tänk på impact. Sen tänker du på den person som du ska hälsa på. Och vad jag menar med detta är, du vet när du hälsar på någon, du lutar fram en aning, du plockar fram handen och då tar du dem i handen så. Då har du ett litet sänkt höger axel, du har din högra hand och högra arm i en parallell position i relation till den personen framför dig. Kommer du in snett, då undrar den person egentligen vad du håller på med. Så vet ni vad? Här är någonting vi plantar nu in i huvudet på er alltså. Varje gång du ska hälsa på någon så tänker du på mig, så tänker du på golfen och så tänker du på din impact-position. För den här positionen som jag visar här när jag tar någon i handen är precis det jag är ute efter när jag ska in och träffa golfbollen på rätt sätt. Så du behöver inte slå bollar eller ha klubbor i handen. Du kan tänka på det när du hälsar på någon. Och det var denna veckans Friday Fix. Ja, och till sist, du kanske vill dra på solskärmen lite tidigare än vad som har tänkt den här säsongen. Och det kan du faktiskt göra. Du kan åka med mig till Cypern den 18 till den 25 mars. Då åker vi tillsammans med alltså Olka Golfresor i Göteborg. Och resan ska vara till Cypern, där ska vi spela och träna golf och äta gott och må bra. Och det är en fantastisk kickstart till alltså golfsäsongen. Och det finns alltså två platser kvar på den resan och du gör din anmälan direkt till info@olkagolfresor.com. Åka med till Cypern och börja säsongen rätt alltså, det är inte helt fel. Ja, och då var det slut på denna veckans Friday Live. Och som vanligt, see you next week.